Vi har 8 planeter i solsystemet. Närmast solen så har vi Merkurius. Det är en liten stenplanet. Efter Merkurius så har vi Venus. Venus går att se på natthimmeln. Det är en av de starkast lysande himlakropparna om man inte tar med månen. Så om man ser en väldigt, väldigt stark, vad man kanske tror är en stjärna, så kan det faktiskt vara planeten Venus. Venus i alla fall, den har en atmosfär som jorden, massa gas. Där är det väldigt, väldigt varmt på ytan, 400 grader varmt. Efter Merkurius och Venus så har vi jorden, även kallad Tellus i vissa sammanhang, om man ska ge jorden ett riktigt namn. Efter jorden så har vi Mars, den röda planeten. Efter Mars, om man fortfarande bara tittar på planeter, så har vi gasplaneten Jupiter med den kända röda fläcken. Jupiter är en gasplanet. Består till majoriteten bara av gas. Saturnus är planeten efter dess med sina kända ringar. Nästa gasplanet är Uranus. Och slutligen, har vi Neptunus. När jag var liten så räknades även Pluto som en planet. Men den har nu gått in under definitionen dvärgplanet, för den var lite för liten för att anses som en planet egentligen. Så Pluto och några till dvärgplaneter finns det. Mellan Mars och Jupiter så har vi tusentals små asteroider. Små stenblock egentligen, som kretsar i en bana där runt. Det finns också ett par dvärgplaneter, Ceres och Vesta bland annat. De räknas som dvärgplaneter, precis som Pluto, fast Pluto ligger en bra bit bort. Lite om kometer då. En komet är ett stort block av sten och is som har en liten udda omloppsbana i solsystemet. En väldigt känd komet är Halleys komet. Den kunde vi senast se år 1986 då den passerade jorden. Halleys komet har en omloppsbana på ungefär 75 år. Och vi kommer kunna se den igen, vad blir det? Ungefär år 2060. Då kommer den ha varit ute en sväng längst ut i solsystemet. För att sedan långsamt ta sig tillbaka igen. Lite bilder här. En komet, alltså, när vi ser dem så ser det ut som ett stort skinande objekt som har en svans bakom sig. Och här är då lite bilder från Halleys komet. Vi har något som kallas för meteoriter och meteorer. Jorden bombarderas ständigt av stenblock, rymdskrot, grus. Det kan vara asteroider från asteroidbältet mellan Mars och Jupiter. Och när detta träffar jorden så med absolut störst sannolikhet så
kommer det brinna upp i atmosfären. Det blir så varmt när det börjar falla. Och då kallas det för en meteor. En meteor, när det brinner upp, kallas också stjärnfall. Om det är som så att det här stenblocket, eller vad det nu är för någonting som faller, inte skulle brinna upp i atmosfären, det är då vi får vad vi kallar för en meteorit. Och det kan vara alltså en sten som faller ner och så kanske man hittar den, lämnar en krater efter sig. Man misstänker då att det var en jättestor meteorit som träffade jorden och tog kål på dinosaurierna för 65 miljoner år sedan. Skulle kunna skicka iväg någon typ av meteorit bara för detta. Vi gör som så, vi skickar faktiskt iväg Halleys komet mot jorden. Skulle den träffa så skulle vi få en gigantisk krater. Vi gör som så, vi skickar den mot Skåne tycker jag. Danmark. Om vi blev träffade av en så pass stor sten så skulle nog mycket av civilisationen ta slut. Det finns väl dock värre saker att bli träffade av.